är lättillgängliga för alla människor, vare sig man bor i Stockholm eller i Ljusdal. Och vi har plockat ut 4 vita viner och 3 röda viner. Och vi vill också rekommendera någonting att äta till dessa viner. Och då har vi tagit en Sauvignon Blanc från Nya Zeeland, från norra ön. Från södra ön, norra delen av södra ön, nämligen Marlborough. Och de här Stone Lay Sauvignon Blanc, de var ju verkligen skolboksexempel för ett övertydliga toner av allt det här som Sauvignon Blanc kan ge, de här gröna tonerna. Jag tycker de har blivit mycket, mycket bättre nu och nedtonat alla den här övertydligheten. Det är väldigt hårt vin där. Men perfekt till skaldjur och lättare fiskrätter. Inte allt för smakrika eftersom vinet är väldigt elegant. Frisk i syran och just de här gröna tonerna som svartvinbärsblad och lite nässlor och väldigt mycket sparris tycker jag. Från södra Italien, från Campania. Ett vin som heter Fiano Diavelino. Det är en appellation också, en högsta klassificerad DOCG. Campania ovanför Salerno, närmare bestämt. Och druvan heter Fiano. Och jordmånen här nere är väldigt vulkanrik. Gamla utdöda vulkaner. Vilket gör att vinerna blir väldigt mineraliga. En speciell mineralitet. Vulkanmineralisk. Men den här typiska karaktären går ju igenom av mineralitet. En fin syra som är väl integrerad i frukten av gula sådana. Gulfruktighet och väldigt mycket vulkanmineralitet. Och vinet passar utmärkt till en tunn, de här tunna spaghetti, jag kommer inte ihåg vad de heter egentligen, bucantini. Nej, det är de tjockare. Det ska vara tunn, tunn vermicelli. Pasta. Vermicelli. Med en sås av vongole eller andra musslor. Blåmusslor går lika bra det. Som har den här mineralkaraktären i sig. Och gärna lite tomat också. Tomat äter man ju mycket här nere i Campania. Nästa vin. Tawilk. Australien. 2008 Marsan. En druva från Frankrike. Rhondalen. Tillverkar man ju mycket viner av denna druva. Det är inte så hög syra här. Och vinet får mycket sån här halmighet i karaktären. Balanserad syra skulle jag säga, nästan åt det lägre hållet. Men har en väldigt smakrikedom. Och jag tycker att, alltså nästan lite honung har den också. Honung blandat med halm. Och jag skulle gärna äta en Vitello Tonnato till det här. Tunna kalvskivor med den här majonnäsen med sardeller och kapris. Vi går vidare till det sista vita vi har valt ut. 90 kanske. Simonsig eller Simonsig från Stellenbosch i Sydafrika. Chardonnay-vin som är ekfatslagrat men inte överdådigt ekfatslagrat utan väldigt bra stuk på den här eken, ekinblandningen. 2011 i årgången. Och har ju den här smörigheten men fortfarande en väldigt härlig frisk syra tycker jag. Och billigt vin, 89 kronor. Något sånt här, ja. Ni skriver det. Och jag tycker absolut det är mycket vin för pengarna. Har den här lite smörigheten tillsammans med lite tropiska frukter men inte alls så där över lite skälkigt tycker jag. Lite skälkigt? Mm. Det låter inte så positivt däremot. Det, det låter ju som att det är lite omoget. Jag tycker jag har en härlig rostad ekfast karaktär tillsammans med den här lilla tropiska frukterna. Och gärna till grillade skaldjur eller någon grillad fisk. Grillade havskräftstjärta med lite vitlökssmör på. Förträffligt med den här smörigheten som möter smörigheten.